Hallo 60, visa att k är lika med negativ 3 är lösningen till ekvationen 8,8 är lika med k multiplicerat med negativ 2,4 plus eller addera med 1,6. Ekvation betyder att vänster led är lika med höger led. Så se till att de blir lika. Om de inte är lika, då är det inte. Men vi skulle visa det. Så vi tittar här. 8,8 är lika med negativ 3 multiplicerat med negativ 2,4 plus 1,6. Och då, vi är mer intresserade på höger led då, så vi har negativ 3 multiplicerat med negativ 2,4, så har vi 7,2. Det blir positivt. Alltså 3 gånger 2 är 6. 3 gånger 4 är 12, 1,2 egentligen, så 7,2 plus 1,6. Så ser vi att det är 8,8. Då har vi visat redan att det är lösningen.